På fredag så är det premiär för den kanske största och mest våghalsiga extremsportfilmen som gjorts. Och den heter Don't Crack Under Pressure. Det är filmskaparen Thierry Donnard som rest runt i världen och filmat män och kvinnor som utför otroliga bedrifter i olika dramatiska natursituationer. Och en av de som medverkar sitter med oss här i soffan, Ville Lindberg. Varmt välkommen hit. Tusen tack. Du, vad är det vi ser på bilderna? Det här är när jag åker i Frankrike. Ett åk från årets film, Don't Crack Under Pressure. Aha. Som kommer på SF Bio nu på fredag. Men du, det är inte bara ett åk, det är ju liksom ett åk. Ja, det här, jag har nog aldrig åkt så här bra eller ett sånt här långt åk. Varken på film eller utför ett berg förut. Nej, men alltså det går ju rakt ner. Det är ju 90 grader. Det är en vägg. Du har ju ställt dig på ett par skidor vid en vägg. Och så en lavin på det. Sluff management kallas det där. Och kunna hantera så att man inte åker in i det där sluffet. Mm. Det är en konst i sig. Hur skulle du beskriva filmen Don't Crack Under Pressure? Nudeläggliss är en extremsportsfilm. De filmar 8 olika karaktärer med 8 olika sporter. Så jag representerar skiddelen. Och sen så är det en wingsuit, surf, kite, djupdykning med mera. Oj, oj, oj. Ja, men det finns så mycket att fråga om, men hur började allt det här för dig att du är med i filmen? Allt det här började egentligen med Thierry Donnard som är filmproducent, fick upp ögonen för mig. Mm. Han är en enorm... Let's talk about love. Jag hade aldrig filmat förut och satt som ett frågetecken. Yes, love, it's important in life. It's nice. Så det har varit en resa att jobba med han, för han är väldigt speciell, intressant och rolig. Men du, jag tänker på, det här är ju en film, men det här är ju också ditt liv. Mm. Alltså, det är ju så här du lever, det är det här du lever för. Hur började den passionen? Den började när jag var liten, fick skidåkning i julklapp egentligen, när vi började åka skidor när jag var 2. Och sen så har det liksom varit ett naturligt element för mig, och det har alltid funnits där. Så kärleken till skidåkningen har alltid funnits där. Sen har jag valt att fortsätta och inte ta ett vanligt jobb, utan följa det här livsspåret. Ja, hur har ditt liv sett ut? Och vad har du gjort? Det har sett ut så här, från... december till maj med vitt och mycket snö, skidåkning. Och sen på andra sidan av året så har jag jobbat för att egentligen försörja den roliga delen, kan man säga. Så det är väldigt 2 olika delar. Kontraster, och jag tycker det är väldigt kul med olika kontraster i livet. Så det har passat mig bra. Det ser ju väldigt vacker ut och åken är ju fantastiska, men det är ju små, små marginaler det handlar om. När ni gör det här. Jag tänker direkt när jag visste att vi skulle träffa dig idag på Matilda Rapaport som gick bort i somras, extremskidåkaren. Mm. Vad var din relation till henne och dina tankar kring det som hände? Jag och Matilda var goda vänner. Jag känner henne från skidåkningen. Så jättetragiskt, och det är svårt när något sånt där händer. Tyvärr så är det en del av livet. Vad man än håller på med så finns sorg och glädje. Det har påverkat mig väldigt mycket. Jag approachar skidåkningen annorlunda nu. För man blir mer medveten om riskerna. Men på vilket sätt är du annorlunda? Så vad gör du nu som du inte gjorde förr? Jag tror jag tackar nej till vissa åk. Helt enkelt, nej, jag vill inte åka där idag. För det känns ingen bra. Det känns som att det är för stora risker inblandat. Och det kan ta lite kärleken från sporten. Mm. Men sen i slutändan så övervinner... också kärleken till skidåkningen och det brinnande intresset övervinner alla rädslor. Så... För dig, ja. Därför att du står ju där med hela adrenalinkicken och passionen i den där miljön. Men din omgivning, din familj och dina vänner, hur känner de för att du lever halva livet i en sån risk? Liksom? Nej, men det är lite blandade känslor. Det har gått bra, men sen är det nu senaste åren har jag haft goda vänner som har omkommit. Mm. Och det är tufft. Och det är tufft för ens nära och kära också. Och där är det väl så egentligen att jag försöker exponera mig mindre mot risker. Nu efter nyår ska jag flytta till Norge och starta en skilodge med min underbara flickvän. Mm. Så livet tar en liten annan vändning, och det tror jag mamma är ganska glad för också. Jag kommer ha kvar min skidåkning, men under ett annat koncept, kan man säga.
Du är med i skidåkningsdelen, men det finns ju så mycket mer aspekter i den här filmen. Det är ute på vatten och det är surfar och det är fantastiska bilder. Jag vet att det finns en med valar inblandad som är helt galen. Den är helt, det är faktiskt helt galen. Det är valsäsong i Tahiti när de gör årets filminspelningar. Och här ser ni Jesse Richman som han är ute och surfar lite med några sköna valar där. Och de men det här kan man ju inte planera. Nej, det här kan man inte planera. Det här är once in a million. Och jag satt och såg den här filmen i Oslo i torsdags och fick gåshud när jag såg den här shotsen. Det är helt underbart och de är även över ytan som under. För vi har en djupdykare med i teamet som leker med en av de här valvalparna. Oj, oj, oj. Titta vad nära han är. Ja, kolla. Alltså det är så magiskt så att det kittlar innanför bröstet när man ser de här bilderna. Alltså. Ja, det där är otroligt häftigt. Så det är inte bara en actionsportfilm, det är även en naturfilm. Hur var det att hänga med andra extremsportare från andra miljöer? Det är väldigt kul. Vi har lärt känna de här grabbarna nu som är med i det här crewet. Under 4 år har jag filmat med dem. Förlåt, jag måste ställa frågan. Mm. Är det bara grabbar? Nej, och tjejer. Ah, men okay. De karaktärer som de går in mest på är bara killar. Mm. Förra året hade vi en tjej med. Men hon fick inte vara med i årets film. Okej. Okay. Nej, jo, så var det. Så vi har lärt känna varandra under 4 år. Och det är väldigt kul att komma lite närmare in på skinnet på de andra och förstå hur de liksom förhåller sig till alla risker och sin sport. Så du har tagit upp surfarna på berget och slängt ut dem för berget? Vi gjorde faktiskt det i Norge i år. Så, och de hade aldrig åkt snowboard förut. Och vad som slog mig var hur bra de var på en sport de aldrig utövat förut. Så tredje dagen tog vi med dem upp på en av Norges högsta berg. Och landade på en topp som var ganska läskig. Och grabbarna de bara skakade när de skulle gå ut. Vi bara, men kom, det är lugnt. Och då fick vi det här bandet som men ville göra det. Så då kan nog jag också göra det. För att liksom, de litade på oss helt enkelt. Mm. Häftigt. Wow, vilket spännande men farligt och härligt jobb du har. Ja. Kul att du tog dig tid att sätta dig i vår mysiga soffa. Tusen tack för att jag fick komma. Tack snälla för att du kom hit och berättade och visade bilder från den här filmen som alltså heter Don't Crack Under Pressure och som har premiär på fredag.